Artistintervjuer kan ju vara väldigt olika, helt beroende på vem man träffar. Nu ska du få följa med på ett av de här riktigt trevliga tillfällena. Jag träffade Kent på deras favoritkrog i hemstaden Eskilstuna och pratade med dem om livet som popstjärnor i Sverige. I Sverige är det så att det är inte så att folk kommer och rycker in på stan. Om folk känner igen en så lämnar de en i fred. Det blir nästan en motsatt effekt. Att det blir så här. Kan bli lite jag känner igen honom, men honom ska jag inte komma på. Nej, precis. Folk anstränger sig till det yttersta för att visa att de inte känner igen. Ja. Men det här med familjer då? Ni måste ju ha flickvänner och sådär. Mm. Hur går det till? Om jag får vara så privat. Hur går det till när du har pojkvän? Och jag är ingen rockvän. Jag fixar det här. Liksom. Du är så trevlig. Men man väljer ju flickvän efter dom. Så är det. Okej. Okay. Var du för sorts flickvän då? Hon är väldigt liten. För oss så var det liksom en skrockgrej det där med kostymerna. Det var ju så att vi, det gick jävligt dåligt för oss. Och det kom inga folk till våra spelningar innan vi fick kontrakt. Och så helt plötsligt en gång så sa vi att vi klär oss helt snyggt. Nu eller aldrig. Ja, vi tar på oss kostymerna. Liksom. Så gjorde vi det. Och sen började konserten asruttet. Och jag slog av en sträng och alla slog av en sträng. Och vi hade ingen folk som hjälpte oss. Så att vi fick låna instrument av folk. Och på något mirakulöst sätt så lyckades vi vända det. Och efter det så blev det som en skrockgrej att använda kostymen. Jaha, man vågar inte ta sig dem för då skulle det kanske gå dåligt nästa gång. Men nu har ni övergett det. Ja, vi övergår det. Det började kännas rätt, det hade varit rätt surt att se oss stå där i de här jävla kostymerna liksom i år igen. Det är så att de börjar kostymerna mögla för vi blir så svettiga. Vi hann aldrig tvätta dem heller. Det var så jobbigt. Ja, men jag började blöda näsblod. Det var så mycket på jobbet. Jag blödde näsblod igår också, skitmycket. Jag tror att jag sätter mig på toa bakåtlutad i en kvart på det här stället. Det måste vara den starka maten som slår igenom. Nej, jag vet inte vad som händer med alla egentligen. Ni har ju på något sätt, när ni först slog igenom och ända tills idag, på något sätt pissat in i ert eget lilla revir. Men det, känner ni någonsin så här hotad av att det ska komma andra band som gör er grej fast bättre liksom? Men det kan inte riktigt. Det finns bara fem av oss och det är bara du och jag. Eller hur går det nu? Det är så att man, det finns ingen som kommer vara Kent bättre än Kent. Liksom. Det är en helt omöjlig grej. Men man har ju sett att folk har börjat sjunga på svenska igen och det är väl vårat fel. I alla fall under de senare åren då. Och det är ju jävligt kul. Men det är svårare för band som sjunger på engelska att slå igenom i Sverige nu. För nu ska skivbolagen bara signa folk som... Men då kör vi tvärtom. Skivbolagen har sett att vi och Bob Hund går rätt bra liksom. Och så kommer en platta med ett nytt svenskt band och det är jävligt bra. Så bara gratulera liksom. Det är kanon. Kan ni räkna upp några saker som har varit väsentliga för er framgång? Våra målmedvetenhet. Exakt vad jag skulle säga. Den har ju funnits där hela tiden. Det har bara varit rakt fram. När man börjar liksom och håller på i en sån här liten stad liksom så får man liksom göra... Vi gjorde det valet ganska tidigt. Att vi ska syssla med det här och vi ska bli störst i Sverige. Och det var verkligen vad vi sa till varandra. Att vi ska bli det bandet som resten av det här landet mäter sig efter. Och på något jävligt korkat sätt så gick vi på den myten från oss själva. Och det alla funkar. Andra också? Ja, tydligen. Men visste ni i början när ni satte igång och spela och hittade ert sound och skrev era första låtar att nu har vi kommit på någonting som är storartat originellt? Men inte från första början. De första tre åren var fulla av floppar liksom, och dåliga låtar. Ändå var det hela tiden, vi såg oss själva på Wembley liksom, fast man har gjort en så här världens sämsta treakkordslåt. Fortfarande har vi sådana drömmar, det är där som driver oss framåt. Det är svårt att ta mig seriöst.
Ja, Kent har ju börjat släppa sin musik på engelska utomlands. Och om det lyckas så kanske det blir Wembley för dem till slut. Vi får väl se.